Vad Janne, det är tar jag en fråga här istället. Janne? Jag ser till dig helt ärligt. Jag bara tittar på honom. Ja, Janne, avsluta, berätta någonting. Vad är du mest nöjd med? Nej, jag är inte nöjd med någonting. Inte det är helt kast, ja. Vi skulle ju säga att Jesper Karlsson i 10 minuter till så hade alla varit nöjda. Det är så tråkigt att höra. Om jag kommer hit vid förlorat med 3-0, då fattar jag. Då får jag vara defensiv och prata. Vi vunnit med 5-0, så ska jag vara defensiv. Ni står 4 man och ska konfrontera mig med frågor. Men det var inte, fy fan vad det dåligt. Det inte gjort, Janne. Tack för idag. Vi ses en annan dag. Hej, hej. Det är vi. Tack så mycket. Janne Andersson, förbundskapten.